Nu har jag gjort någonting som jag borde ha gjort för länge sedan. Hej och välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag för dig som är ny här. Gillar du videon? Ge den gärna en tumme upp. Och om du ännu inte prenumererar på kanalen skulle jag bli superglad om du väljer att göra det. Men vad är det jag har gjort då? Jag har påbörjat redigering av familjevideor från olika resor vi gjort de senaste 10 åren. Och i den här videon får ni hänga med tillbaka till 2017 och en bilresa från Ytterberga Härjedalen till Torrevieja på Costa Blanca i Spanien. Via bland annat Legoland och Paris. En bilresa på ungefär 413 mil. Nu börjar vår resa här ner mot Spanien och vi tar sikte på Köpenhamn tror vi. Så får vi se hur långt vi orkar idag. Hur långt är det kvar? Paus här på McDonald's i Mariestad. Så här ser vi ut runt bordet. Ska vi se om jag syns. Här kanske. Och här är min mat. Vart ska vi åka sen då när vi har varit klara här? Då åker vi mot Jönköping och sen Malmö. Så får vi se om vi tar oss över bron, eller vad säger du Vincent? Mm. Den lilla havsbron. Är det nämligen där? Det var väldigt mycket bilar och väldigt lång kö här som det verkar. Vi kör i 15 km i timmen. Och så har vi gjort nu ungefär 20 minuter. Men vi kämpar på. Ska vi inte stanna och dricka kaffe snart? Är vi snart framme i Legoland här. Om 300 meter. Nu är vi framme i Legoland. Men vi måste vänta tills imorgon innan vi kan gå till parken. Klockan är strax efter 6 och jag har smugit mig ut här och tar en liten promenad medan de andra sover. Det är hit vi ska, nu i 2 dagar. Så här ser det ut på Legoland. Klockan är strax efter 6 på morgon. Det är bara jag här. Undrar hur det kommer att se ut om några timmar. Vi får se. Thank you.
I Rotterdam och vi lämnar stan och åker på väg. Och åker vi på förväg? Vincent, har du koll? Morgan har koll. A29. A29 åker vi på mot Paris. Slår en drill här medan vi är ute på förr. På väg mot Paris. Vi har 26 mil kvar till Paris. Hitta en parkering också. Så här. Tuta
honom lite så går det bättre. Jag försöker filma mot triumfbågen här, men det kommer hela tiden bilar. Där har vi dagens chaufför. Nej, det är alltid Morgan som kör när vi kör i städer, för han är mycket bättre på det. Här får vi ta oss runt här. Nej, jag kan inte åka.
Här är vi uppe och i farten på morgon. Jag har vaknat i en liten stad som heter Irun. Och här ser vi våran lilla pärla som vi åker i. Som tar oss hela vägen ner till Torrevieja. Det tänkte vi åka nu på sista etappen. Som tar drygt 80 mil är dit. Torrevieja. Har vi bara några kvarter kvar till lägenheten. Vädret är 30 grader varmt och disigt. Men nej, nu ska det bli skönt att parkera bilen. Tittade. Vi ses i nästa video.